du det? Mina damer och herrar, vi befinner oss i Blackebergs lekpark. Eller precis vid Blackebergs parklek. Det är 2 minuter kvar, va? Till klockan midnatt. Och... ja, 1-2 minuter. Ja, det är 1 minut, 1 eller 2 minuter kvar av år 2013. Innan det nya året. Oj, vad det smäller. 2014. Ida. Klockan. Var är det? Vad dåligt i ordningen. Thank you.
Ja. Där brukar det bli 50 000 kronor eller något sånt där. 100 000 kanske. Nej, inte våra småsmällar, men om några har... Nej, de här syns. Ja. Då är vi fyra minuter in på år 2014. Det här var en direktsändning från... Vad heter det? Felix, Parkleken. Aj. Där smällde det, va? Parkleken i Blackeberg. Bromma. Stockholm, Sweden. Oj. Och här är vi Felix som har varit med. Du kollar på... Jaha, har du också spelat in? Ja. Ja. Ah. Och Ida, jag håller på med sin telefon nu. Anna. Men vad... Har de inte slut på alla smällare och raketer? Där är vi. Vad det luktar krutrök. Spelat 1 januari år 2014. Gott nytt år 2014. Klart slut. Och hälsningar till framtiden från oss alla här.